ska jag kolla om ni är lätt upprepade. Ska jag säga. Det har varit ett stort missförstånd om rock'n'roll. Alla tror att rocken har så här tecken som är så här. Har ni sett det? Nej, det här är inte rockens säck. Precis. Och jag vill se er alla göra det riktiga rockens tecken. Det är en finger rakt i luften. Free, but I'll go, so I've been told.